Hej älskling. Hej. Åh. Oh, hej. Åh, gud, förlåt. Jag tar det. Gå och byt om så fixar jag. Ja, jag skyndar mig. Ja. Du. Var är toapappret? Nej. Jag glömde det. Glömde du? Förlåt. Det är väl som vanligt med dig då? Nej, alltså jag glömde inte. Jag måste ha lämnat den i affären. Vad gör du? Nu får du hjälpa mig. Nu får du hjälpa mig. Nu får du hjälpa mig. Så. Wow. Gud, vad kul att se. Ta för er, smaka. Nej, jag tänker inte sabba det här konstverket. Du, jag springer och köper det där toapappret. Snart tillbaks. Okej. Nej. Och med det sagt så har vi alltså landat deras kampanj. Så vi har en helt ny marknad att jobba med. Vilket också innebär att vi tar över dem som kund. Mm. Ja. Nej, gud vad bra jobbat, Jasmin. Vad roligt. Tack. Bra. Bra. Får jag skära in här? En snabbis. I egenskap av styrelseordförande och då tillika representant för ledningsgruppen på firman så vill jag härmed överräcka intyg till månadens medarbetare Jasmin Pedersen. Ja. Bra jobbat. Jag känner mig hedrad. Och det har inte mina sömnlösa nätter varit helt åt helvete heller. Swear jar. Fan. Step out of